Det är Töftefärjan på väg från Präste till Töfte i Vårde. Från Sund till Vårde. Där har vi lite last nere på däck. Där. Och så har vi kaptenen här bak. Här sitter han. Här sitter skepparen och kör. Så där ser det ut. Där sitter han med sina manöverspakar där. Så där. Nu närmar vi oss land här då. Som vi kör med ibland när det är mindre trafik.